Jag tycker att man ser mer vd-aktig ut i de här. Jag passar mer i de här, tycker jag. Så. Programmet presenteras av Synoptiks glasögonstylister. Serabini hjälper amatörer att renovera deras nyköpta hus i Property Ladder senare ikväll. Innan dess så ska vi be oss ut på jakt efter antika skatter i Antiques Roadtrip. Men nu, Navy CIS.